Tjena. Hej. Hej. Hur känns det? Jo, det känns bra. Bra. Vad heter du? Jakob Jonsson. Jakob. Och var kommer du ifrån? Falkenberg. Och hur gammal är du? 16. 16 år, okej. Och vad tänkte du göra för låt idag? Nej, jag tänkte sjunga What I've Done med Linkin Park. Linkin Park, intressant. Okej. Okay. Okay. Ja. Kör. In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regrets from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me. Well, likely. Sånt händer. Man måste andas lite. Ja, någon gång måste man andas också. Ska jag fortsätta? Ja, fortsätt. Well, I clean this slate of a hand of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Bra. Tack. Så. Tack. Det ekar här i hela kyrkan. Först när det började så trodde jag det var en grej, sen så bara bam. Jag tänkte faktiskt först, oh what a sweet little voice. Ja, och sen bara... Tjärne, river av en Linkin Park-låt. Ja. Helt fantastiskt. Tack så mycket. Du, ja, nej men alltså, du behöver ju verkligen öva en massa. Mm. Jag tror inte att det är rätt timing för dig att vara med i Idol. Det tror jag inte. Det är lite för stora skor än så länge. Nej. Hur gammal sa du att du var? 16. 16. Så din resa har precis börjat liksom. Mm. Du har mycket tid att utveckla dig själv. Och det är många bitar som fattas, men du har en bra grund. Mm. Stor röst och allt det där. Så att, jag känner att du är kanske inte riktigt färdig för Idol. Men du har grunden och det är det som är viktigt. Mm. Tack så mycket. Fortsätt med det här. Nej. Mm. Tack för att du kom. Tack. Ja, tack.